I sommar har Vuxna i lärande en läsutmaning för dig som tränar svenska. Om du läser lättlästa böcker kan du vara med och tävla om ett lättläst bokpaket. En del av utmaningen är att läsa en bok med ett blått omslag. Det finns många bra och blå lättlästa böcker på biblioteken. Böckerna finns på alla lättläst nivåer. 1, 2 och 3. Välj en som passar dig. Kanske en svensk klassiker. Det här är Utvandrarna av Vilhelm Moberg. Den är på nivå 3 och handlar om Kristina och Karl-Oskar och när de flyttar till Amerika. Eller kanske den här. Ny i butiken av Sara Andersson och Lars Lindqvist. Den är på nivå 1 och handlar om en mataffär och hur det kan vara att jobba på en vanlig svensk arbetsplats. Eller varför inte den här? Vabb och semlor av Sofie Berthé. Den handlar om Nora och Emil och vad de måste göra när deras barn är sjuka och behöver vara hemma från skolan. Så läs lättlästa böcker i sommar. Gärna en med blått omslag. Så är du med i bibliotekens utmaning och kan vinna ett lättläst bokpaket. Lycka till!